Ser det här bekant ut men är delvis obegripligt? Ja, det har jag faktiskt full förståelse för. Så jag tänkte förklara det här med mätningarna och vad jag faktiskt visar i testerna. Vi ser inte färg i absoluta termer utan vi jämför allt mot någonting. Och detta någonting kan vara din gamla skärm till exempel. En nits är då en kandel per kvadratmeter. Och en kandel per kvadratmeter är då ett gammalt sätt att mäta som bygger upp på vilken energi ett vaxljus utstrålar. Tänder du 10 ljus så kommer du tycka att det är 10 gånger starkare än ett ljus. Därför att pupillen den drar ihop sig. Och hjärnan den tolkar aldrig ljus på ett linjärt sätt. När man ska enas om en viss färg, hur den ser ut, så måste man också enas om en standard för hur färgen ska vara. För annars är det helt omöjligt att jobba med färg om vi har dussintals personer som inte ser samma färg när de ska skapa exempel samma film eller samma spel. Så vad mätningen utgår från är då ett mål, en färgstandard. Och mätningen beskriver då skärmens fysiska ljus. Den signal vi skickar in, vad blir det för ljus ut? Och hur skiljer det sig från standard? Det finns ganska många mål, det finns ganska många färgstandarder. Och de viktigaste och vanligaste är de som jag använder här. Recommendation 709 är HD-TV-standard. Den bygger på vad som är möjligt med ett bildrör. En färg-TV på 60-talet är grunden. Och den internationella standarden, FN-standard från ITU, så är standard för hela världen och det är också de facto standard för alla bildskärmar. Vare sig du vill eller inte så är Recommendation 709 vad allting egentligen utgår ifrån idag. sRGB bygger på Recommendation 709 men är gjord för webben och den har då en annan tonkurva, eller EOTF eller gamma. Som baseras på hur en ljussvag bildskärm funkar på ett ljuskontor på 90-talet. Men det är fortfarande samma grund i fråga om färg, det är bara ljuset som skiljer sig. Gemensamt för det är då D65, vitbalansen D65 som då bygger på ljuset i norra Europa vid mulet väder. Yes, du hörde rätt. Mulet väder, norra Europa, Frankrike till och med, år 1931. Det är alltså normen för vad som är vitt på våra bildskärmar. Och det här bygger då på våra evolutionära förutsättningar och hur vi bäst uppfattar färg. I alla fall om du har dina kulturella och dina genetiska rötter i norra Europa. Men nu är jag på väg off topic ganska rejält här. Och vänstra sidan visar då gråskala, gamma och då vad som är då EOTF, alltså elektrooptisk transferfunktion. Högra delen visar då färgutgivning, det som kallas för gamut. Och jag tänkte gå igenom gråskalan först, för den är faktiskt viktigast. Och gråskalan beskriver då ljusstyrkan och färgbalansen i bilden. Hur primärfärgerna blandar sig rödgrön blå. Det vill säga idealet är att när mätgrafen för rödgrön och blå är rätt så följer alltså nolllinjen. Vi har rätt blandning enligt D65. Vad grafen visar på höjden är den avvikelsen i procent, den absoluta avvikelsen i fråga om hur många nits det lyser i färgen. Om det borde 10% plus, 10% under och så vidare. Det går då från 0 som är signalnivån för svart och 100 som är signalnivån för vitt. Och sen varierar det med om du kör digitalt 0 till 255 för dator och 16 till 255 är referensnivåerna för videonivåer. Men signalnivån är då 0 till 100%. Och tar vi den här skärmen som exempel, tittar på 50% signalnivå. Då ser vi att blått är lite 10% över, rött är 10%, 20% till och med under, grönt är ganska rätt. Och det är vitbalansen som avgör hur ögat uppfattar egentligen alla färger. Så när vi har den här blandningen av att vi har lite för mycket blått och lite för lite rött så kommer den här skärmen att uppfattas som blå turkos. Och som vi ser då så blir den då mer och mer blå, ljusare nyanser vi tittar på. Precisionen jag använder i mätningen är 65 mätpunkter genom hela gråskalan från 0 till 100. Och du ser många testar, många mätningar som bara är 10 eller 11 steg, kanske 20 ibland. Då mäter man på 10%, 20%, 30%. Då blir det väldigt snälla grafer. Jag vill få med fler mätningar för att då kan jag se variationerna i skärmen. Och ett resultat av hur skärmen funkar, tillfälliga versioner i skärmen. Lysstråden är inte perfekta och de lyser lite olika från stund till stund. Och det där syns tydligare om man har då fler mätpunkter. Färgtemperaturen, den lilla siffran bredvid här, är då en korrelerad färgtemperatur. Och vitbalansen motsvarar då en färgtemperatur. D65 korrelerar mot 6504 Kelvin.
Och det är viktigt att komma ihåg att vitt på en bildskärm är då D65. Det är alltså en exakt definition av hur röd, grön och blå blandas. För D65 under rekommendation 709 är formen som följer. Det vill säga strax över 70% grönt, strax över 20% rött och cirka 7% blått är det som utgör D65. Och färgtemperatur är då ett område av färger som relaterar till svartkroppskurvan. Och det här är ju uppenbart för er som fotograferar till exempel råformat. Färgtemperatur och vitbalans är inte riktigt samma sak. D65 är då 6504 Kelvin. 6504 Kelvin är inte samma sak som D65, utan den bilden kan se väldigt olika ut. Gamma, eller IOTF, Electro Optical Transfer Function, den visar hur ljuset tonar stegvis från svart till vitt genom gråskalan. Och det här styr då karaktären på bilden. Jag brukar beskriva det som tonkurva eller kontrastkaraktär. Och IOTF:en för Recommendation 709 är då ett ganska besvärligt ämne. Så att jag tänker ta den historiken, hoppa över den här gången och konstatera att de facto standard för Recommendation 709 är då 2.2 gamma. Och då är det alltså en potensfunktion som har då 2.2 i potens. Så det totala ljuset i bilden vid 50% signalnivå är då ungefär 22% av ljuset vid fullt vitt. Så lyser din skärm med 190 vitt, då ska alltså 50% signalnivå i bilden ge en bild som lyser med 22 nit. Och det med potensfunktionen kan vara lite svårt att visa i grafer, för att den så blir väldigt branta stigningar, så då ser den exakta skillnaden. Så att den här mätningen använder visar då avvikelsen steg för steg. Gula linjen visar målet, grå linjen är mätningen. Så den här gamma point-grafen visar då en variant av vi ser ovanför i RGB-balansen. Lite av inversen kan man säga. En avvikelse uppåt på gamma point-grafen innebär då att vi har en lite mörkare bild. Man slarvigt kallar för lite högre gamma, det är gamma 2.4-2.5. En avvikelse under den gula linjen visar att det stegvisa toningen ger dem mer ljus än det ska vara. Det är alltså en ljusare bild och det kanske kallas då slarvigt för lägre gamma. För sRGB så väljer jag ett annat sätt att visa det här, för att då har vi en annan typ av tonkurva och en annan typ av IOTF. Ironin med sRGB är att det är nästan bara yrkesskärmar som följer då sRGB till punkt och pricka. Och längst ner ser vi den här totala avvikelsen genom gråskalan. Det formuleras då som delta E. Och det är en matematisk viktning av hur stor avvikelsen är från målet. Det finns flera olika formler för just med delta E. Och jag har valt delta E 2000 som standardiseras då år 2000. Och är man intresserad av matematiken så finns formlerna på Wikipedia. Principen med delta E är då någonting som kallas för JND eller Just Noticeable Difference. Och inom delta E 1 så är då saker och ting för våra ögon identiska. I alla fall det man viktar mot. Ju högre delta E, desto större och tydligare fel är det. För konsumentbruk har man då satt delta E 3 som mål. Och då är två skärmar sida vid sida precis nästan lika. Så man kan fortfarande se skillnaden. Men ställer du skärmarna på två olika ställen, på två olika rum. Och du går från en rummet till det andra och tittar på samma innehåll. Då kommer du att säga att ja, men de här två rum såg likadana ut. Värt att nämna är att precisionen i en skärm eller tv framförallt då är då sällan under delta E3 över hela ytan. En decimeter åt sidan kommer det vara en annorlunda skärm egentligen. Och en skärm som har gått varm ett tag betyder sig också annorlunda mot jämfört med en som är alldeles kall. Och en som har gått varm länge kommer skilja sig från den som nyss har blivit varm. Så yrkesskärmar som då kostar kanske en månadslön eller till och med en årslön, de skiljer sig genom att de har den här precisionen, att de alltid är likadana vid ytan och också är lika konsekventa 1, 2, 3, 4, 5, 6 timmar senare. Och det är ett krav man kanske arbetar med filmproduktioner där det handlar om miljoner eller miljarder i budgetar. Och gråskala och gamuttofärger, det hänger ihop och det är inte alls två helt olika saker, utan vi pratar om helheten här. Gråskalan påverkar faktiskt färgerna mer än färgrymden. Och gråskala är därför A och O för bilden. Du kan inte ha rätt färger om inte rätt gråskala. Så gamutten beskriver då hur färgerna fördelas i färgrymden. Alltså hela det seglet som ser ut som en hi-fi eller ett gitarrplektrum. Det syns inte här, men på den här grafen ser man att på utsidan från övre röda hörnet, runda grönt ner till blått, så har vi då hela det elektromagnetiska spektrat för synligt ljus. Då. Från 700 nanometer till 380 nanometer nära ultraviolett. Vi har också de sekundära färgerna som gul, cyan och magenta. Och dessa ligger då där de ligger. För det är hur de hänger ihop med primärfärgerna som är röd, grön och blå.
Triangeln som vi ser här är då själva målet. Hela seglet är alltså de synliga färgerna. Och här ser vi då Recommendation 709 som är då sRGB och HDTV-standard. Och bygger på vad som är möjligt med en TV från 60-talet. Den vita triangeln är någonting som jag fyller i för att det ska bli tydligare att se. Fyrkanten är målet med mätningen och prickarna är då själva mätningen av ljus som skärmen faktiskt lämnar ifrån sig. Så allra bästa är när pricken ligger inom fyrkanterna. Vi ser flera fyrkanter som är då utspridda i grafen och dessa är då saturation sweeps. Så alltså mätningar vid olika mättnadsgrad, 25, 50, 75 och 100%. Så ju mer mättad en färg är, desto mer utåt den är färgrymden, desto starkare och renare är färgen. Och här har vi ett exempel med en färg som är den här Aurus-skärmen där den röda primärfärgen ligger en bra bit utanför vad som är målet för Recommendation 709. Därför kommer starka röda färger bli mycket, mycket starkare än de ska vara. Men även färgerna inuti färgrymden är då starkare än vad de borde vara, vilket då påverkar till exempel hudtoner. Det finns då två varianter av egentligen samma sak. Vi har då CE 1931 och CE 1976. Det kallas också för XY respektive UV. Siffrorna och årtalet grafen togs fram och CE är då franska för ljusinstitutet. Och då börjar man då ana att det finns ett visst historiskt samband där. Jag tänker inte uttala det franska namnet för. Och detta är då observationsmodeller. Man har alltså kartlagt färgserat genom undersökningar. Man får titta på färgkort genom öppningar och vinklar och så vidare. Och 1931 utgick man från 10 fransmän med ansett bra färgseende. Och den här grafen från 1931 är också logaritmisk. Så att en centimeter där är inte samma sak som en centimeter där. Medan 1976 års graf är då linjär. Så att vi ser att en centimeter där är samma sak som en centimeter där. Och 1976 års graf bygger också på ett modernare urval av försökspersoner. Och visar alltså egentligen samma sak som 31-grafen. Fast med lite annan matematik i grunden. Här ser vi också procenten av färgrymden som är den här citerade siffran som dyker upp i spetsar och diskussioner och sånt. Och det är bara ett finger i vinden om ungefär vilket färgomfång som skärmen i TV:n har. Och det mäter då på ytan av grafen, på grafen och inte på det faktiska färgomfånget. Så jag brukar jämföra den här siffran med procenten av en tennisplan. Det säger ingenting om vi har 85% av en tennisplan. Det säger ingenting om ytan eller formen på den och det säger ingenting om underlagets karaktär. Och vi handlar om en färgrymd här. Observera ordet rymd. Det här är inte en yta utan den här grafen är egentligen en tredimensionell graf. Det är bara att din skärm är platt och JPEG-bilden är platt. Det finns alltså en höjd i den här grafen. Och höjden är då ljusstyrkan, stora Y. Alltså det som är gråskalemätningen. Jag har inte gjort färdigheten att animera någonting. Men tar vi då färgrymden och ser då som vi har då ritat den här seglet. Så tar den som botten. Så går gråskalan som en tältpinne i mitten rakt upp från denna botten. Är då gråskalan fel så kommer den då förskjuta alla färger. Därför är gråskalan viktigare än gamutten för hur färgerna ser ut. För gamutten beskriver bara omfånget och den exakta möjligheten av färger, men gråskala innebär allt som inte är ren primär färg kommer påverkas hur gråskalan förskjuts. Och är då gråskalan förskjuten så blir det fel färger. Grafen under gamutlumens beskriver ljusstyrkan eller luminansen vid varje färg, vid varje sån här svepmätning 25, 50, 75 och 100%. Den mäter detta vid 75% luminansnivå. Och grafen ska återigen vara så nära noll som möjligt för att det ska vara rätt nivå. För högt och färgen då lyser för mycket, vilket är pastellkaraktär. Och för lågt och färgen blir mer jordfärgad och lite dämpad. Och en gång har vi då delta E som är hur stort felet är på färgen. Vi borde vara här, vi mäter här någonstans i den här färgrymden. Vi har en avvikelse från den exakta rätta punkten. Idealet är att någonstans och inom delta E3 så bör vi vara med just konsumentskärmar. Det finns väldigt många aspekter av mätningar och vilken information man kan ge och vilken information man kan läsa sig till eller man läser mellan raden eller mellan mätningarna. Plus alla sidodiskussioner runt färg och när är rätt och fel. Och det här är bara liksom beskrivningen av själva grafen. Men förhoppningsvis är det tydligare vad de här mätningarna faktiskt visar. Och det är också kanske lättare att tolka dem i framtida tester. Det återfinns i forumet om det är frågor och funderingar och tack för mig.